vill bara tala om att även flickor och tjejer har jättekul. Och det får ni se nu. Den är som jag dansar med. Ja. Vad du ser till dig, gammal, vad roligt. När jag sitter här på jaaaa i min traktor, så tänker jag på året som har gått. Ifrån jag sökte kärleken på tvn, till att du nu faktiskt bor hos mig. Jag tror vår kärlek är för evigt. Jag tror du är lite bra i mig. Jag vet